i dagsläget så har de barn tillsammans. Så hon var väl 25 år och han var 17, 16-17. Hon blev utsatt för sexuellt ofredande och blev slagen i ansiktet av en boende på det hemmet. Känner du till de här händelserna? Ja, jag känner till, men jag tänker inte kommentera det. Det är kommunalt. Jag har drivit det i Båstad kommun. Men vad sa ledningen när ni rapporterade det här till dem? Ingenting. Jajamensan, jag har fått tallrikar kastade på mig, stolar efter mig. Jag har blivit attackerad med en kniv. Jag åkte bil med en kollega och hotade att han skulle döda honom och köra i diket och ta ratten. Personalen hade en del sexuella relationer med ensamkommande ungdomar. Är det något du hörde talas om? Ja, jag hörde att någon som tillsammans eller gift, jag vet inte fan. Någon, en sån från andra. Så, och de väntar ett barn. Det går många rykten om HVB-hem. Vi har kunnat ta del av misstankar att de ensamkommande i själva verket är betydligt äldre än vad de själva utgör sig för att vara. Och det går rykten om att kvinnlig personal inleder sexuella relationer med barnen. Men vad går egentligen att bekräfta? I vår dokumentär talar två kommunala integrationshandledare för första gången ut om situationen på landets HVB-hem. De vittnar om våld, om hot, om allvarliga incidenter som systematiskt har tystats ner av kommunledningen. Välkommen in, Stefan. Tack. Du avslutade ju din anställning på ett HVB-boende nu i somras. Kan du berätta hur länge du har jobbat där? Jag har jobbat här sedan januari 2014. Och din arbetstitel? Jag är integrationshandledare för ensamkommande barn. Vad var det för arbetsuppgifter du hade? Det ska vara att integrera dem i samhället. Få dem att komma upp på morgonen. Se så att de gör sina läxor. Ta hand om dem. Stötta dem med kontakt med hemlandet och familj. Ja, deras fysiska och psykiska mående. Mm. Vad hade du för förväntningar på jobbet innan du började? Att jag skulle kunna göra en skillnad, typ att hjälpa ungdomar som kom från krig och kom ensamma till Sverige. Det var väl det jag hade bilden av att när jag steg in genom dörren. Men det första jag stötte på faktiskt på boendet var att en av de boende trodde jag att han var personalen, men han var tydligen ett barn. Vart kom de här människorna från? Var det Syrien som man får läsa om i tidningen? Nej, jag trodde ju det, men alltså av dem jag har stött på, så jag stött på två syrier. Av alla. Jag tror det skulle komma jättemånga syrier, men det är Eritrea, Somalia, Djibouti, alltså Afghanistan, Pakistan, Albanien. Ja, det är många olika länder. Hur är det då med åldern på de ensamkommande? Ja, det var det jag reagerade ju starkt på sen första dagen. Typ, att det var många som såg ut att vara typ runt 25-30. Alltså det är inte som jag säger, utan det tyckte ju flera kollegor och socialsekreterare. Alltså det, man ser på någon är äldre eller inte. För att om man träffar på någon som var riktig ungdom så ser det ju markant skillnad. Och där fanns ju de som var 14-15 år. Och sen så fanns det ju de som var på 30 års ålder. Mm. Och de yngre hade väldigt mycket respekt för de som var äldre. Hur vet du att de var i 30-årsåldern? Är det någonting de själva har sagt någon gång? Någon har erkänt typ att jag är 26, jag är 28. 30 har de aldrig sagt, men de som är äldst, de håller tyst om det. Men många som har erkänt i förtroliga samtal eller typ när de har längtat efter någonting och snackat om sina erfarenheter. Sen har varit skrädda i Turkiet i 14 år. Tänkte hur lyckades du med det om du bott i Afghanistan i 10 innan? Har de några familjer hemma? De flesta hade ju familjer hemma. Men sen så misstänkte vi också att vissa hade ju barn de pratade med. Har det varit några incidenter med våld eller skadegörelse på boendet? Ja, allt från försök till anlägga bränder till slagsmål, misshandel, alltså jättestort bråk i gympasalen där det var somalier mot afghaner. Och
Det var någon som försökte föra upp kvastkraft i rumpan på någon. Och det var helt kaos. Och vi var tre personer som försökte stävja detta bråk. Kanske 40 inblandade. Och våra larm fungerade inte ens. Utan när vi tryckte på larmknappen och gick det till hemtjänsten. Så bara hemtjänsten fick larmet. Och polisen kom inte förrän för 35 minuter. Så var det en moské i Halmstad vi körde till. Och där fick vi direktiv att vi var tvungna att gå ut. Och så körde de till där. Och sen gå ut för att säkerställa att inte någon från extremistiska miljöer, islamistiska extremistiska miljöer, närmar sig dem, rekryterar dem. Om vi talar om kvinnlig personal och ensamkommande, det här med sexuella relationer, de emellan, kan du berätta? Jag har haft en på mitt jobb som jag jobbade samtidigt. Jag jobbade på ett boende och hon jobbade på ett annat boende, så att vi jobbade under samma dygn. Och då upptäckte jag typ att hon var ofta försvunnen och gick promenader tillsammans med en av de ensamkommande barnen då. Jag påtalade för henne, jag och en annan kollega. Sen så tog jag upp det med min enhetschef. Men det hände ingenting och sen såg jag dem sitta handfläta i soffan, precis som ett par. Och sen helt plötsligt så började killarna snacka också, de andra ensamkommande började prata om att de hade förhållande och allting tyckte var för jävligt. Men då fortsatte vi påtala för chefen och jag sa till henne och allting, men det hände ingenting. Och nu i dagsläget så har de barn tillsammans. Så hon var väl 25 år och han var 16-17. Men det här är alltså ett kommunalt HVB-hem? Det är kommunalt, jag har drivit det i Båstad kommun. Men vad sa ledningen när ni rapporterade det här till dem? Ingenting. Är det viktigt för kommunledningen att inte få någon dålig publicitet? Ja, det är jätteviktigt ju. Det är viktigt. Har du själv varit utsatt för våld eller hot eller något sådant? Jag blev hotad och försökt att bli slagen. Det var en kille som försökte knivhugga mig en gång. Jag lyckades avväpna honom, som tur var. Vissa dagar var väldigt lugna. Helt plötsligt kunde det bryta ut totalt kaos. Min kollega blev utsatt för ett försök till sexuellt övergrepp när jag inte var där. Hon fick jobba ensam fast det var mot, alltså ensamarbete mot reglerna. Men det var en kille som gav en lavett och drog henne i hår, så tryckte in henne i ett rum så att de skulle knulla henne. Hur ser du på framtiden i Sverige? Ja, det med det politiska läget och min erfarenhet från HVB och Migrationsverk. Och tycker inte den ser så ljus ut om inte folk börjar öppna ögonen. Fanns det någon religiös extremism på boendet som du märkt av? Säpo blev kontaktade och de var oroliga att han blev rekryterad. Men han hotade att han skulle slämpa bomber och vi var inte muslimer och alla otrogna ska dö. Han satt och tittade på sådana ISIS-självmordsvideor på. Och vi sökte stänga av hans dator, han blev helt skogstokig. Och jag åkte bil med en kollega och hotade att han skulle döda honom och köra i diket och ta ratten. Men han bodde kvar, men sen avvek han när Säpo försökte få tag på honom. Vi kontaktade integrationschef Filippa Svanstein, som var Stefans chef när flera av incidenterna ägde rum. Första kommun, Filippa. Jag heter Filippa. Mitt namn är Ted Ekrot. Jag ringer från Nya Tider. Jag har några frågor till dig angående HVB-verksamheten i Båstad kommun. Har du tid någon minut? Ja, men jag tror du har en intressant person då, tänker jag. Du var väl avdelningschef för integration tidigare, stämmer det? Ja, det stämmer. Så då tror jag har kommit rätt. Det handlar ju om information som vi har om en hel del oegentligheter, kanske man ska kalla det. Oegentligheter på HVB-verksamheten? Yes, du var chef på den tiden i alla fall. Det finns vilken period är det du pratar om? 2015-16. Det finns lite olika händelser där omkring. Men det är 2015. 2015-16? Eller 17. I kommunen. Du var chef för Tina Olofsson, som jag heter Tina Berlin vid det tillfället. Ja, men jag, 2017 så var jag under ett år. Okej. Av den chef i situation. Yes. Och 15-16 var jag det inte. Det fanns ju en del andra så att säga, brott eller problem som skedde på de här boendena. Till exempel med en personalen under jobb på HVB-bryggen blev utsatt för sexuellt ofredande och blev slagit i ansiktet av en boende på det hemmet. Känner du till den här händelsen? Ja, jag känner till, men jag tänker inte kommentera den. Men det här mötet att det förringade på den här attacken eller övergreppen, det har ingenting du har talat om? Jag kan, nej, inte på det viset. Jag är väl inte i den situationen. Jag har kanske lite andra beskrivningar kring det hela. Känner du till de här uppgifterna att
personal på HVB-hemmen inledde sexuella relationer med påskott mindreåriga personer som bodde på hemmet? Normalt hade sexuella relationer, men nej. Det har du aldrig talat om? Inte på det sättet som du beskriver. Det finns en situation som jag kommer till som uppkom liksom, när jag klev in i rollen så fick jag viss information kring ett ärende som hade varit sedan tidigare. Men det var andra att det fanns personal i plural och sexuella relationer i plural. Nej, det känner jag inte till. Så du känner jag till minst ett av? Jag känner till ett ärende som rör de frågorna, ja. Vi ringde till åklagarmyndigheten för att fråga vad det är som gäller vid fall som detta. Utnyttjande av person i beroendeställning. Ja, precis. Är det som brottet heter numera. Och för den här anställda arbetar då direkt med den här ensamkommande då, som är 17 år. Mm. Men det skulle alltså kunna vara olagligt. Det skulle det kunna vara. Det beror på hur man ser på det här med beroendeställning. Då har ni en anmälningsplikt gentemot socialförvaltningen. Men då tackar jag så mycket. Mm. Ja. Tack, hej. Integrationshandledaren Stefans ställföreträdande enhetschef Tord Eriksson skickade ett mejl till sin personal inför Ramadan där han uppmanade personalen att köra och hämta ungdomarna inför moskébesök eftersom de annars riskerar att rekryteras till extremistiska miljöer. Nya Tider ringer upp Tord. Ja, du har gett instruktioner till de som körde ungdomarna till och från moskén och det finns risk att de kontaktar extremistiska grupper utanför moskén och det är där jag har några frågor. Och då är frågan... Du får ta allt för namn med Henrik återigen. Allt man redan pressen. Känner han till? Och jag vill också på grund av det. Jag känner säkert att jag har alltid... När han känner till det på något sätt så får han ta det med mig så blir jag återkopplad till det här. Vi har träffat Samer Kassem som arbetade som integrationshandledare mellan 2014 och 2018 i Höganäs kommun. Du själv råkade ut för våld. Absolut. Kan du berätta om det? Jajamensan, jag har fått tallrikar kastade på mig, stolar efter mig. Jag har blivit attackerad med en kniv, hotad. Hur känner sig den kvinnliga personalen som arbetar med de ensamkommande? Har det förekommit hot om sexuella trakasserier? Vissa har ju ingått i förhållande med dem. Så vissa har ju, ja okej, okay, det är våra pojkvänner. Eller det är som våra barn. Vissa har känt sig hotade, rädda på grund av hur de blir förtryckta. Hur de blir nedvärderade utav deras genus. Så det är inte bara rykten då att kvinnlig personal inleder förhållanden med de ensamkommande? Nej. Det har du sett själv? Absolut. Men hur ser kommunledningen på de här förhållandena? Vet de om det? Det är klart de vet om det för att jag själv gjort 3 anmälningar. Du har gjort 3 anmälningar? Jajamän. Vad hände med dem? Ingenting. Jag fick bli uppsagd. Hur tycker lokalpolitiker att HVB-verksamheten drivs? Vi ringer upp och vänt från det lokala Bjärapartiet som sitter som oppositionsråd i Båstad kommun och som tidigare var kommunstyrelsens ordförande. Ja, idag är jag då oppositionsråd i Båstad kommun. Jag var under 4 år kommunstyrelsens ordförande. Okej. Okay. Mm. Vilken insyn har du som kommunstyrelsens ordförande haft rörande HVB-hemmen och deras arbete? Ja, då var man ju högst ansvarig för kommunen och det kom ju under min mandatperiod där på 2015 i samband med den här stora flyktingvågen. Och de ensamkommande barnen, det blev ju en topp, en peak kan man säga under 15 och 16. Sverige fick ju totalt 35 000 stycken och vi fick ju cirka 100 som passerade vårt system. Så. Självklart, jag var väldigt intresserad av det och hade oklara samtal med förvaltningen och hur det här gick och hur det går. Det var ju ett stort problem för Båstad och de andra kommunerna att lösa det här. Ja, det var väl ingen kommun i Sverige utan det här, hela svenska samhället och regeringen inte minst är ju fullständigt tagna på sängen. Här fanns ju varningssignaler men som gjorde centralt och som vanligt slängde man ner problemet på kommunerna att lösa det här.
Och vi har ju redan, kan vi säga, vi har ju redan ganska så många som kom mot vad som har skett. Medan på 80-90-talet kom ju inga. Och så får Sverige 35 000 stycken. Det var ju, kostnaden var ju ungefär 1 miljon per styck. Det var ungefär lika mycket som jag brukar säga för hela svenska försvaret. Det var en helt orimlig situation. Och det visade sig också att det här var ju inte hållbart i längden, utan regeringen ändrade ju reglerna här till något som heter trygghetsboende, där personalen kraftigt reducerades då, och kommunernas ersättning sjönk från 1900 kronor per dygn då till 1050 och 700 i det här nya systemet. Och vilken slags insyn har du haft i huvudverksamheten då? Ja, jag har ju ställt frågor många gånger till förvaltningen om hur det här gick, och utåt sett fick vi uppfattningen av att det gick väldigt bra i Båstad. Det var ju aldrig några problem. Men jag kände ju att man fick dra ut informationen. Det här som jag har berättat senare stämmer inte alls överens. Utan jag fick uppfattningen hela tiden, förmedlare, att det var frid och fröjd på alla områden. Och vad beträffande pengarna där, så var det ju lätt att räkna. I boendekostnaden, vi fick 1900 kronor per dygn, per ungdom. Och det blir 57 000 i månaden. Sen fanns det olika andra tillägg för. Fick pengar, tolkar, resor för oss i Migrationsverket. Så att 1 miljon ungefär per barn, ungdom, hade vi då. Det blev ju en enorm summa. Vi har alltså 57 miljoner ett år. Det blir en... På 12,1 miljoner, vad har de pengarna tagit där nu då? De har oppositionen tidigare, det vill säga de som styr nu, de har då beslutat om ett 12-punktsprogram med utökade SFI, brobyggare, olika former av projekt som man ska... underlätta integrationen. Avdelningen som blir lidande. Eller då pengarna från överskottet kunde användas bättre. Ja, visst. Det kunde användas inom äldreomsorg och vanliga skolan. Jag la ju ett förslag där att eftersom vi hade ett hundratal nästan arabisktalande barn, så föreslog jag extra lärare och språkundervisning här under förra året. Och vi skulle anslå 3 miljoner till skolverksamheten. Det var ju många som tyckte det var ett jättebra förslag. Att det hade varit ett bättre integrationsförslag. Och så skulle vi lagt 2 miljoner på äldreomsorgens underskott. Och så skulle vi ta in de andra 6 miljonerna i kommunens resultat. En polisanmälningar från HVB-hemmen som innebär slagsmål, sexuella ofredande, misshandel, hot och våld, radikalisering, försök och våld inkopplat. Det har inte ni har talat om överhuvudtaget. Och... ingenting. Och trots att jag har besökt hemmen, varit inne på förvaltningen otaliga gånger här och ringit det här, så har jag inte fått någon information. Istället så har jag liksom träffat av pressen i olika sammanhang att jag har visat alldeles stort intresse för det här området. Jag är väldigt besviken på, kan jag säga, hur det här har hanterats. Höga demokratiskt som det har skett, tycker jag. Vi skulle ha haft en mer transparent förvaltning på det här området. Problemen på HVB-boendena var så illa att facket fick sitta med på möten för att försöka lösa situationen. På ett möte som rörde arbetsmiljön på hemmet i Båstad satt fackförbundet Visions huvudskyddsombud Ola Andersson med. Och efteråt beskrev han flera problem med verksamheten och de ansvarigas attityd. Vi har kunnat ta del av dokument från mötet. Där framkommer det att chefer och ansvariga inte kunnat förstå att en kvinnlig anställd tagit illa vid sig efter att ha blivit tafsad på och slagen. Ledningen sa att man skulle tåla sådant i arbetet. Nya Tider försöker flera gånger att nå enhetschefen Tina Delin. Men hon vill inte svara på några frågor, utan hänvisar oss till Båstad kommuns bildningschef Henrik Andersson. Enligt alla uppgifter så inledde HVB-personalen sexuella relationer med åtminstone en mindre person som bodde på hemmet i den här tiden. Känner du till hans situation? Efteråt så har vi fått information om att
Det är en personal som arbetar på HVB-bryggen som blev sexuellt ofredad samt slagen i ansiktet av en boende. Och enligt vittnesmål så ska då Tina, som var enskild, sagt att citat, det var inte så farligt och att jag överreagerade och att hon ska ha framfört på ett möte med ungefär 20 personer närvarande. Känner du till det? Det är inte den bild jag har av den situationen och den är också utgrävd. Vi har träffat Emir, en ensamkommande tonåring som bodde på det hem där en kvinnlig anställd inledde ett förhållande med ett av barnen. När var det du kom till Sverige? Det var i januari i 2015. Varför valde du att komma hit? Därför jag läst när jag var i hemlandet om Sverige, så jag tyckte att det var en bra land som tar hand om de som utländska. Hur var det på HVB-hemmet? Vi har hört talas om att det har varit en del skadegörelse, misshandel. Kan du beskriva hur situationen var? Alltså det var så, det var typ massa folk från olika länder, så det var alltså typ missförstod varandra, det var lite bråk och sånt. Hörde du talas om att personalen blev skadad i några av dessa bråk? Alltså när det blev stor bråk och sånt, det har hänt ofta. Så det har blivit alltså bråk från Somalia med afghaner och sånt, eller kanske Somalia med någon. Vi hörde innan att personalen hade en del sexuella relationer med ensamkommande ungdomar. Är det något du hörde talas om? Ja, jag hörde att någon som är tillsammans eller gift, jag vet inte fan. En sån kommande. Så, och de väntar ett barn, tror jag. Det sägs ju att en hel del av de ensamkommande som säger att de är under 18, egentligen över 18. Hur ser det ut med det? Ja, alltså det fanns många som kom. Jag vill inte peka någon län och sånt, men äntligen de var inte i den åldern som de sa. Där när man frågade när jag bodde där, nej, jag är i den åldern som jag har sagt. Men sen, efter ett tag när de hade fått obelsåg och sånt, de sa att nej, de var inte i den åldern. De är mer gamla så. Alltså när jag kom hit, han bodde där. Så alla typ, i början skydde inte svenska och sånt, det var några från mitt hemland som vi pratade samma språk och sånt, och de berättade hur de kallade typ farfar honom, på honom, därför han hade sagt att han var 15, nej, 16 tror jag. Och man märkte på honom att han var över typ 30 kanske. Alltså minst. Alltså man märkte typ hur han gick och hur han pratade och på ansikten och håret och allt. Så hur var livet på HVB-boendet? Alltså det var typ en normal liv. Alltså en normal. Det var med vakna på morgonen, äta frukost, vi hade mat och allt. På morgonen och lunchen, frukosten och lunchen vi lagade själv. Sen vi gick i skolan, alltså lunchen vi hade mest i skolan, men frukosten vi hade där. Sen middag, det var någon som lagade mat på middag. Och när vi var ledig från skolan, de gjorde massa aktiviteter och sånt, typ Liseberg och badhuset och massa andra, spela golf, fotboll, go-kart och sånt. Alltså, och vi fick välja typ ett sport som vi ville göra, typ, om vi ville träna eller träna fotboll, gym eller något. Vi hade gratis sen vi gick i skolan, där vi fick dator från skolan. Vi hade fri internet i boendet som vi bodde, och det var typ ändå alltså ett bra liv. Vi fick pengar från Migrationsverket, men det var alltså, det är inte så mycket, men det är ändå gratis pengar, men vi gjorde ingenting för dem. Varför tror du att de låtsades vara under 18 år? Jag vet inte, kanske att de tror inte att de har någon chans för att få uppehållstillstånd. Jag har hört att det var mycket lättare innan, för några år sedan. De kom hit och fick uppehållstillstånd typ veckan efter och sånt.
bara på grund av att de var under 18. De var ungdomar. De öppnade dörren för alla som kom hit. Men några trivs och några trivs inte. I en intervju tidigare i programmet hävdade integrationschefen Filippa Svanstein att hon inte var ansvarig över verksamheten under de år integrationshandledaren Stefan rapporterat in oegentligheter. Att hon i själva verket var ansvarig stöds av bland annat artiklar i media, och en av våra reportrar ringer upp för att höra varför Filippa har gett oss felaktiga uppgifter. I en tidigare intervju med en kollega som arbetat med mig sa du att du var anställd som integrationschef 2017. Du sa nämligen så här att 15-16 så jobbar inte du ens i kommunen. Så påstår du att du inte varit anställd 2016 och att du inte har varit integrationschef. Men när jag då kontrollerar det här kommunstyrelsemötet, protokollet därifrån, så framgår att du var integrationschef 2016. Så jag undrar varför du undanhöll den informationen för oss. Jag hade ingen information, men frågan ställdes på ett sätt som var kopplat till saker som hade hänt under en annan period när jag inte var anställd. Jag började 16 i kommunen i februari och jobbade med ett annat uppdrag. I augusti blev jag chef för en avdelning som blev ny, och det var jag fram till december 17. Det var ingenting att undanhålla och ingen följdfråga kring specifika datum heller. Så att det var inget särskilt konstigt. Ja, det blir ju konstigt när du då påstod att du inte var anställd. Men då var du alltså anställd 2016. Och då är det ju så att vi har pratat med en del anställda som har arbetat med såna här, så kallade ensamkommande kommuner. De har berättat att de har rapporterat och anmält att en anställd kvinna har haft sexuellt förhållande med en av de här ensamkommande barnen då, som är minderårig. Och då undrar jag, hur agerar ni mot en anställd som utnyttjar en minderårig som är i beroendeställning? Anmäler ni sånt till polisen till exempel, eller hur hanterar ni sådana situationer? Mitt enda svar på den frågan kommer vara, vi har redan pratat om detta tidigare, att när det kommer till min kännedom så arbetar inte den personen i vår kommun längre. Mm. Varvid de rekommendationer vi fick var att det finns inga åtgärder att göra kopplat till den anställda i och med att den längre inte är i kommunen. För i intervjun då, när du påstår att du blev integrationschef först 2017, då påstår ju du att du haft kännedom om att det har försiggått tidigare. Och den här personen var ju då anställd under 2016, och flera anställda har larmat om det här. Och då, för det första då, har du ju då inte berättat sanningen för oss när du egentligen jobbade åt Båstads kommun och när du var integrationschef. Så därför undrar jag, för den här kvinnan slutade då i kommunen 2017 enligt de uppgifter vi haft. Vad vidtog du för åtgärder som integrationschef, eller varför vidtog ni inga åtgärder tidigare? Om jag inte känner till någonting så kan jag inte åtgärda någonting. Och jag har ju chefer upp för mig, och jag har ingen information om frågor från dem. Så det är svårt för mig att agera på något som jag inte känner till. När jag inte vet någonting så kan jag inte göra någonting. Vad för åtgärder vidtog du då mot den här chefen som inte hade rapporterat vidare det här då, i tid? Kommentera inte det. Så du har alltså inte vidtagit några åtgärder då, ska jag tolka det som, eller? Det behöver inte alls tolka det som. Jag svarar bara på att jag inte kommenterar det här nu. Men en polisanmälan kan ju alltid göra. Så hade inte det varit bra för kommunens rykte? Och det är slut. Okej. Så du som integrationschef kan alltså inte göra en polisanmälan om du anser att det är lämpligt? Vi har ju en delegationsordning kring frågor av viss karaktär här, och då är det ju inte jag som inte varit för att bestämma. Okej, för att återvända till den här underställda chefen då. Vad vidtog du för åtgärder, eller varför valde du att inte vidta några åtgärder mot henne? Men du vet inte om jag har vidtagit några åtgärder eller vilken dialog vi har. Jag väljer att inte kommentera det. Mm. Och jag har inte undanhållit någonting. Så jag tycker du kan lägga ner det nu. För det blir bara tramsigt att du upprepar det. Som att jag skulle undanhålla någonting som jag inte undanhållat. Däremot vill jag inte kommentera vilken dialog eller så jag haft med en underställd chef till mig i ett ärende som du redan har fått ett svar på som jag kan ge. Jag kan inte kommentera det på något annat vis. Hade vi haft kännedom om någonting hade vi gjort insatser. Vi hade inte kännedom om det. Personen är inte anställd i kommunen. Därav inga åtgärder kring den enskilda. Nej, men i intervjun sa du nämligen att du inte jobbar i kommunen ens. 15, 16. Ja, exakt så sa du. Nej, 15 jobbade jag inte i kommunen. Och 16 jobbade jag halva kommunen med det här uppdraget. Halva tiden inte. Så då projicerades det i så fall sättet på det viset. För på något annat sätt menar jag inte. Jag har inte underhållit någonting. Och det blir liksom bara lite lågnivå. Allting får ni ta med Henrik Andersson. Jag har ingenting mer att säga. Mm. Det
behöver inte ringa för det här numret mer. Är det någonting så ring till Henrik Andersson. Men kan du inte bara svara på den här sista frågan då? Hur menar du att du skulle vilja beskriva det som inträffade med den här kvinnliga anställda som hade blivit slagen och sexuellt ofredad? Ja, som sagt. Den beskrivningen som du ser där är inte samma beskrivning som vi har fått. Så vi har dokumenterat och utrett med HR och andra fackliga inblandade. Varvid det helt enkelt är olika bildbeskrivningar. Mm. Och då kan jag inte kommentera det du säger, för det är inte den bilden vi har av vad som hände. Vi ringde därefter återigen till Henrik Andersson som är bildningschef i Båstad kommun. Och den som Filippa Svanstein och Tord Hjortensköld, före detta Eriksson, hänvisar till. Vi hoppas få ställa kompletterande frågor. Hallå, det var Henrik. Ja, hejsan Henrik. Mitt namn var Jeff Fahl och jag ringer från Nya Tider och jag har en del frågor till dig. Jag sitter precis, jag ska precis gå in på en konferens som börjar nu klockan 9. Okej. Okay. Jag kan inte svara på dina frågor just nu. Frågan är om du skulle kunna höra av dig till mig imorgon eftermiddag när jag är tillbaka. Jag har hand om den här konferensen, förstår du, så jag har inte tid. Men ring mig imorgon eftermiddag. Vi försökte återkomma för den utlovade intervjun. Men Henrik Andersson gjorde sig oanträffbar efter vårt förra samtal. Välkommen till kundcentrum Båstad kommun. Ja, hejsan. Jag skulle vilja prata med Henrik Andersson på, jag tror han är bildningschef kallas det väl. Henrik Andersson, bildningschef. Ja. Jag tar honom. Tack så mycket. Välkommen. Anknytning 742-01 är inte anträffbar. Hur kan situationen på HVB-hemmen bli bättre när de ansvariga skyller på varandra och när inte ens lokalpolitiker får insyn i verksamheten? Kan det vara så att personalen har tröttnat? Och kan personalens villighet att tala ut sätta press på kommunen att ändra sig? Vill du se fler reportage från Nya Tider? Kan du stötta oss via Bankgiro eller via Swish?